Vad är ditt drömyrke? Mitt drömyrke är att bli sångare eller skådespelare. Polis, designer, vaktmästare som skådespelare. Hur kommer det sig att polisyrke är drömmen liksom? För jag gillar så här, att läsa brott och sånt och min mamma är polis. Vad för typ av designer liksom? Kläder? Du menar trycket på kläder, det är du som designer typ eller? Ja, Hur kommer det sig att det här är drömjobbet? min mamma jobbar med det så det, ja. Men är du intresserad av det? Ja, det är jag. Hur kommer det sig att det är specifikt vaktmästare? För att du var i TSM och du är så här jättecool. Varför skrattar du? Alltså vad är det du gör? Det var inte jag tror det är någon typ av AI. Alltså du vet AI har blivit väldigt liksom professionell i senaste tiden. Ja, jag vet inte, kanske. Hur kommer det sig att det här är drömmen liksom? För att jag ska sjunga, jag ska skådespela liksom. Det är väl drömmen? Vem är din förebild? Sara Larsson. Sara Larsson. Okej, Exakt. kan göra en snabb trend som är viral nu. It never ended midnight sun. Okej. Kära där ute som kollar på den här videon, skriv i kommentarsfältet, vad är ditt drömyrke?